han fötterna igen. Försök att klara att landa fötterna så du kan stå igen. Och då är det helt såhär. Såhär eller? Vi släpper oss här. Och då landar fötterna. Akta Simon, akta. Det är inte snyggt igen. Försök att landa fötterna. Då blir det ascool. Dennis, landa på fötterna. Tänk att du ska landa på fötterna. Pröva om du gillar Dennis, pröva. Landa så här då, vill du. Titta här. Pröva Dennis. Stå på fötterna. Ta en stund, titta. Oh, hur är det där Dennis? Hur är det så du kan landa här på fötterna? Okej. Okay. Ja, oh, du klarar det. Nej, du har mer stört. Mer stört. Bra! Han gjorde det så.